Men ska du ha ett glas vin eller? Nej, jag skippar det. Jag har druckit så jävla mycket vin på sittande. Så att jag måste chilla lite, känner jag. Men du tycker att jag dricker för mycket vin? Nej, alltså du kan ta ett glas vin. Det är... Okej, fast jag dricker säkert mer än dig. Så om du tycker att du dricker för mycket så tycker du att jag dricker mer. Nej, det var inte så jag menar. Alltså, men gör det. Alltså, det var bara att jag... Nej, men det är glömt. Men jag lämnade ju tillbaka de där vinröda byxorna förra veckan. För att du tycker vinrött är fult, eller? Tack. Gud vad jag är trött. Hur tycker jag är tråkig? Nej, men jag har ju börjat gå till jobbet så att jag känner lite... Ser du ner på oss som inte gör det? Jag tror inte jag har haft tv på 3 år nu faktiskt. Nej. Har du läst den här boken? Men nej, jag har inte läst den här boken. Så du tycker alla som har tv är lite white trash eller? Säg sån är istället, du tycker att jag är helt jävla dum i huvudet och oallmänbildad. Gud, säg det istället så jävla...